Okej, vi fortsätter pumpa ut videos nästan varje dag här på YouTube. Nu överdriver vi lite. Det är 3 videos på en vecka. Det är den sista videon den här veckan. Vi ska köra en 100 sushi-bitar på 100 minuter challenge. Jag kommer inte göra det själv, eller jag kommer göra det själv. Alltså. Men jag har med mig Adam, Abdi. Det är många namn. Varför tror folk att du heter Adam? Eller, jag har sett Adam och Adrian och... Adrian. Nej, bro, det är massa olika grejer. Men du säger det själv. Ibland heter du Adam Hansson liksom. Ja, det är bara en extremt svensk och måste liksom så här... Networka. Okay. Så jag och då Adam Hansson, vi ska köra 100 sushi-bitar var. Ska vi försöka äta på 100 minuter. Jag är fett taggad på det. Jag vill göra den här challengen jättelänge. Men jag har bara kört, det är nuggets, det är cheeseburgare, det är bara så här lökiga grejer. Men nu blir det fucking fisk. Alltså jag kan säga, det jobbiga för, som kommer vara för mig i alla fall, är att trycka i sig de här sjögräsbitarna, för sjögräsbitarna tycker jag är... Ja, du tycker det är äckligt. Jag tycker de smakar mer fisk alltså, än vad vanligt fisk. Jag har typ inte problem med någon sushi. Jag älskar sushi, jag tycker det är skitnice. Men jag kan säga såhär, mitt rekord än så länge nu, det är när jag gick i tvåan på gymnasiet. Så här var väl en 2-3 år sedan. Jag hade käkat frukost och allting. Vi drog dit på rasten, jag käkade 56 bitar sushi plus varm mat. Så jag tänker så här, nu har inte jag ätit någonting på dagen, hela dagen. Klockan är 15.00. Jag borde kunna klämma i mig minst en 70-80 stycken, tänker jag. Men 100 är målet, det måste jag fan lösa. Nej bro, vi kommer slakta det. Vi löser det, vi löser det. Okej, lämna jättegärna like på den här videon. Prenumerera jättegärna om ni är nya, så fucking kör vi. Så det här är när vi kommer vara och käka. Jag tänker, vad är bekvämast? Det måste vi tänka lite. Är det olika lag? Du är lag grå, jag är lag orange typ, eller vad? Det kan vara lite trevligt liksom, det ändå... Alltså vi vill ändå sitta bredvid varandra, ja. Tror jag. Jo, men ska vi köra lite typ det där mitt emot? Det känns lite... Ja, det här... Alltså din nere i hörnet så kommer jag känna... Ja, men jag tror nog det här blir bra. Men du måste ju liksom ha access för att gå till toan om du får en bita eller... Ja, det alltså... Du får lite mycket käk för att liksom kika, man vet aldrig liksom. Så det kan vara bra att ha en utväg lite. Jag tänker så här, vad tror vi kalorimässigt där är? Jag har ingen aning. Jag vet bara att riset är fan väldigt mycket socker och det är inte vanligt ris. De gör ju någonting med riset. Så det... Alltså säg så här, alltså jag käkar typ 300 gram per måltid. Alltså 300-400 gram ris per måltid. Ja. Så då är det liksom så här, då är det typ 600-700, tror jag. Ungefär, om inte mer. Alltså jag har ingen aning, jag kollar upp det. Alltså. Jag tror det här är... Det är mer, jag har ingen aning. Om det är någon som vet eller kan det beror på vilken vad du tar för typ av sushi-bitar också, självklart. Frågan, men... Vi kan fråga hur många gram ris det är på varje bit. Varje bit? Ja. Han sa ju man. För grejen, de här sushi-bitarna är... Jag tycker de har jävligt perfekt storlek på Pong här. Det finns andra sushi-ställen som har mycket mindre, så finns det som har väldigt stora. Men jag tycker det är jävligt bra size. Jag tror det kommer... Nej, men jag tror det blir bra. Vi kommer beställa in en eller två tallrikar åt gången med 20 bitar på varje tallrik så att vi får fräscha grejer hela tiden. Så det blir då 5 tallrikar totalt om vi klarar det här. Och sen kommer vi dra igång en timer när det är dags. Här är mycket 350. Det här är 350 gram ris. Och det är 1155 calories. Jag är redo för att käka. Ja, nej, men jag känner mig typ också redo. Som sagt, senast jag käkade, det var typ i natt någon gång. Då var det typ nudlar och... Vad fan var det? En proteinshake? Jag ska inte ljuga, jag fuskade lite, jag käkade lite. Chokladkaka! Det är såhär, vadå? Jag har fan inte förberett speciellt mycket. Alltså, ärligt talat, jag har verkligen inte gjort det. Nej. Du har inte heller gjort det. Vi sa, vi drar en fasta innan det här och bla bla bla, dricker bara vatten. Men ingen av oss gjorde det riktigt. Så här, jag bara, jag tycker vi kör igång nu. Jag är fucking taggad, jag är svinhungrig. Let's go! Hur många är det på den här då? Det är ju 8. 8. Oh. Och när tror du nästa bricka kommer komma in? Kommer snart. Den kommer snart. Så om vi börjar liksom, vi ska försöka göra på 100 minuter, det är det som är grejen. Ja, 100 minuter. Ja, så bror, de här var inte små alltså. Som jag sa innan, vi kommer beställa in olika typer av sushi. Så vi har inte bestämt liksom bara lax eller sånt där. Så jag vet inte ens vad det här är för någonting. Men ni ser ju sizen på de här. De här är inte små. Det här är fucking, det här är stora grejer. Jag fick till och med en blomma här. Ska man äta den här eller? Ja, du kan äta den. Det är väl äldre för. Jag tror du kan äta den av blommorna. Nej, jag vill inte äta den här. Jag vet inte vad det är för något. 100 bitar, 100 minuter. Nu fucking gör vi det här. Alltså, nu kör vi. 3, 2, 1. Start. Vad just det, nu får jag massa hate för det här, men jag kommer köra gaffel. Det är en fucking konung. Och gabblar. Det var nice. Ja, jag försöker med händerna. Jag kommer köra lite blandtaktik. Du har 8 stycken på den här första tallriken här. Alltså, det var ju god. Det är jävligt nice.
nu är frågan, hur lägger man upp taktiken? 100 minuter, det är nog jävligt lång tid. Nästan en och en halv timme. Vill man chilla lite liksom? Jag har käkat 4 stycken nu på alltså 40 sekunder liksom. Alltså jag tror om vi tar lite små pauser för att kunna liksom kunna komma åt det, den här magkänslan igen. Vi kommer ju ha ont i magen. Ja, kör vi igång. Fan vad goda de var. Ja. Riktigt nice. Ja men jag håller med dig. Det är, alltså ser du på den här rackaren? Det är som, och det är massa majonnäs och det är, den här är otroligt vagant som kaptenen hade sagt. Det har snart gått 2 minuter. Vi har kört 8 stycken typ, eller i alla fall. Mm. Alltså du tycker ju det är som ett jävla djup. Det är gott som fan alltså. Det var riktigt jävla gott. Pongdrottninggatan. Dunder alltså. Min taktik kommer vara att inte köra lika snabbt som Samuel, för jag vet att jag kommer bita dig i arslet. Okej, du kommer vinna med det. Du har ju en chans nu, jag säger nej. Men du har ju en chans att vinna med över senaste carry challenge. Det är det, men ni fattar inte, den här snubben, han bulkar med typ 5000 kals om dagen. Du borde liksom kunna det. Yes, igen. Tack så jättemycket. Oh, de här så jättenice. Det var så en macka nästan liksom. Den var jättegod, men det var, var stor var liksom. God, alltså. Mm. Ja, var chili på den här. På den här. Jo. Det är så, ja. Jätteintressant. Vi kommer inte köra någon soja, för jag tror det kommer göra så att man blir bara mer törstig. Vet du vad jag gör redan nu? Knäpper upp brallorna. Oh, jävlar. Det där bruna. Jätteintressant smak. Det är inte intressant. Jätteintressant. Var den gojsig? Den var fan gojsig alltså. Hur många bitar var den här? 8. Jag blev klar perfekt här i tiden. Åh, smakar det. Tack så mycket. Vi har ätit 16 stycken nu. Du ligger efter av den, vad händer? Vadå ligger efter? Jag har ingen stress. Det är ingen stress, okej. Okay. Det har gått 4 minuter och 20 sekunder. 420. Jätteskönt service här, de bara kommer att lämna in, det är helt sjukt där. Hur många var det på förra tallriken? För det är 9 på den här tänker jag. 8 plus 9, 16 plus 9, 25 varje. Ja, okej. Okay. Ja, men jag fattar. Då skriver jag in allting. Okej, okay, så vi behöver inte skriva ner. Grymt. Jag behöver inte wasabi. Det här, bara glider, det här glider ner så jävla enkelt. Det är helt sjukt. Nu kör wasabin alltså. Din sjuka jävel. Vad håller du på? Vad tyckte du om den här bruna som jag sa var spännande? Det var riktigt nice, eller hur? Vad är det här för något liksom? Jag måste greja på, jag vet inte vad det här är. Vad är det jag pillar i mig från nu? Mm. Alltså man blir ett jävla djur. Mm. Det är det som är sjukt. Det är ju färdigt. Åh jäklar vad fint. What? Shit, det, jag tror det är den värsta finmaten nu. Mm. Jag käkar den här blomman nu. Oj, oj, oj. Den här. Var den här blomman som var stark eller var något annat? Kan inte vara blomman som brände till. Jätte nice. Nu kör vi. Vidare. 5 bitar här. Vad är det här? Is this gold? Ja, det måste det vara. Oh, jävlar. Mm. Vad fan är det för den? Smakar guld faktiskt. God, ser du mycket avokado det på den här? Shit. Det har gått 8 minuter nu. Du är uppe i 25. Nej, 30. Nej, 30 nu. Jag är uppe i 25. Han är på 30. Alltså hur kommer Kagge må efter det här? Alltså han kommer få en jävla chock av alla olika grejer man. Jag kan säga att vi får ge oss en jävla massa protein, så vi kommer inte behöva käka protein för ett par dagar. Ja, du chillar verkligen galet alltså. Nu totalar 40. 40 med den här. Oh, där är 10 va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uff. Efter jag har käkat den här så har jag käkat 40 stycken bitar. Hur känner vi mättnadskänslan? Börjar den komma in nu eller? Nej. Inte för mig heller. Den här stresskänslan vill jag inte ha. Men du vet väl att det här är en tävling, den som klarar först vinner. Jag vet inte om du har tänkt på det. Alltid bli klar precis innan de kommer in med en ny tallrik. Så att jag sitter där som du nu med så här 3 olika liksom. Åh, vilken gullig! Det var festlig. Okej, okay, jag har gjort 40% av den här challengen nu. Nu kommer TV! Oj, jäklar! Okej, det här var ju sjukt!
fint alltså. Jäklar, men du, ja, du fick en annan. Och du ska ha vatten alltså. Okej. Okay. Alltså, man får göra exakt vad man vill. Jag vet inte hur de här kommer smaka. Mm. Ja, bra. Jag har ju bara testat så här olika, alltså här, väldigt standard sushi. Jag inte känner, alltså nu, det blir värsta så här nya smakerna för mig. Är inte du nöjd med? Nej. Det måste vara den godaste challengen jag någonsin gjort. Nej, det här är jättegott alltså, verkligen. Jag har ätit hälften nu, typ. Det här kan bli svårt. Jag ska bara säga det. Du behöver inte äta så jävla snabbt. Gör jag inte. Kaggen har fått en chock just nu. Kaggen vet inte hur den ska reagera. Men Kaggen var rätt okej ändå. Det är legit riset alltså. Alltså vänta, vänta, vi har kört i 13 minuter. Och vi har 100 minuter på. Per 10 minuter, eller per 10 minuter. Ja. Så måste vi kunna slakta 20 bitar. Jag vet inte om det är the best way liksom. Which way that way tell them. Ey, jag tror det här är det. Vad säger ni? Ska man käka så snabbt som möjligt och sen bara bli klar? Och, eller ska man... Jag vet fan vad, njuta liksom. Nu 60. Åh, det blir 60 med det här. Ja, så det här är 60 varje. Oh my efter 40 god. Det här är jätte... Alltså det är super fint. Vill ni sakta ner det lite här? Vi kan sakta ner lite, för det här har gått väldigt snabbt nu. Jag vet inte vad det här är. Jag antar typ chili, mayo, rostad lök, soja. Några frön. Vad är det där? Det där grana, det är väl gräslök? Nej. Gräslök är nog. Jo, det är gräslök. Här var det paprika då antar jag. Ja, men jag stressar inte. Han köper snabbt. Du ser, han börjar ju... Nej, nej, nej. Jag mår jättebra. Jag tror det blir nog tischarna alltså. Ja. Då vet man att du... Jag behöver lite varm. Du behöver varm? Ja. Alltså jag mår jävligt bra. Jag har gjort hälften nu. Jag tror, alltså minst 80. Borde jag kunna klara. Nu mår jag, alltså jag mår jätteperfekt nu. Jag liksom, så här mätt som jag känner mig nu, det är typ så jag vill känna mig ungefär efter jag har käkat. Krävs 50 bitar för mig. Nej men okej, okay. Det är så här, jag mår jävligt trevligt liksom. Så det är, jag tycker de här ser så goda ut, så det är nästan så att jag bara vill, jag kommer nog hugga in med en bara testa. Jävlar. Ja, ja, det, alltså testa, det smakar godis typ. Tycker du inte det? Det är helt sjukt. Jo. Ja, oh, boom. Jag gillar inte heller fisk, men alltså lax tycker jag är skitnice. Torsk och liksom fiskpinnar och sånt där. Alltså usch, jag bara. När var senast gången du åt fiskpinnar? Nej, det måste ha varit 7-8 år sedan alltså. Jag äter inte det, det går inte. Det är jätteäckligt. Samma med pyttipanna, det går verkligen inte längre. Jag fucking älskar pyttipanna alltså. Det är bomban, det är burkens burk på pyttipanna. Hämtar du? Det är det jag menar. Jag är inte där. Jag är på en annan nivå då. Change my mind. 68. Vi har varit igång nu i 19 minuter. Så vi har ju en hel del tid kvar. Jag vet inte hur många bitar jag käkar. Jag skulle bara testa en sån här. Men det var så gott så jag bara plöjde igenom det här. Ska jag testa en sån här racker bara för att liksom. Det är någon fin blomma på dem. Jag helt kom in med dem nu precis. Vad god. Ja, men den var mäktig. Alltså, det är mycket på den. Det är ju kött på den. Ja, det är kött på den. Ja, men det gäller ju att vara självsäker när man gör det här. Rikta in sig på ett mål och så tänka att jag ska nå det där målet. Hör du det? Ja, det hör jag. Ja, du hör mig. Ja, exakt. Vänta. Nu kom det någon sån här... kom en smäll i kaggen. Jag tror att riset börjar så här... Det jäser ju lite som jäst liksom. Bakpulver. Du kommer skita snett. Men kommer skita snett? Ja, om jag har tur gör jag det. Det är liksom i bästa fall. Jag kommer förmodligen hamna på sjukhuset. Liksom. Det låter jätteäckligt, men... Att rapa gör det så jävla mycket. Alltså det är så här, det öppnar upp en liten del i kaggen. Ja, det blir lite mer plats i magen. Tänk er en bubbla. När du rapar så bara finns någon bubbla. Mm. Alltså jag tror du är på typ, vad är det på? 40. Efter jävla, du har de där kvar också. Mm. Oh shit, ja, du är på 40 någonting. Adam fucking Hansson, vad gör du? Alltså jag tänker ju liksom, den som förlorar idag kommer behöva käka hela den här burken. Jag skiter i, jag kör nu alltså. Alltså spy oss täcka liksom. Spyr du så torskar du också. Ja, ah, just det. Det är lite rules liksom. Man torskar om man spyr, exakt. Det vore lite pin att göra det här inne. Alltså jag vill typ... är det någon som har gjort det här på YouTube tror du? I Sverige. Jag säger alltid så här i mina challenges, men jag vet inte om någon har gjort det här. Jag tänker bara direkt på så här matkomma. Det är de som skulle kunna göra något sånt där. Men om inte de har gjort det så...
Kan inte ni testa det? Alltså peta bort blommor nu. Jag vet inte fan. Alltså jag vet inte ens om de där blommorna är till för att äta. Ja, de är till för att äta. De är till för att äta. Alltså, det går att. Men jag tycker det känns obehagligt att käka en maskros liksom. Testa det här matkomma. Om ni ser det här och hör det här och inte redan har gjort det. Eller någon annan youtuber. Det behöver inte vara en youtuber. Om du som kollar på här känner fan jag kan lätt fixa det. Ja, men beställ 100 sushibitar. Sätt på en kamera och filma och lägg upp det på YouTube och skicka till mig. Det ska bli jävligt intressant att se. Jag tror att det är nöjd på er. Stor jävlar. Jag tror att det är många jävlar som jag skulle kunna göra. Jag känner en grabb som är liksom 1,70 väg, typ 65 pannor. Han är en soptunna. Han är en soptunna. Alltså. Han är en dammsugare. Grejer med alla så här matgrejer typ så här. Jag vet ju att just nu i denna stund sitter ju folk och kollar på det här. Som älskar sushi som tänker, åh fy fan vad gott jag skulle kunna äta hur mycket som helst. Jag skulle lätt kunna damma upp det där. Folk förstår inte att när man väl är här på plats och har pressat i sig 60-70 bitar. Och bara alltså, så här, det är en helt annan råd. Jag vet själv hur det är när jag är svinhungrig och kollar på clips på YouTube. Jag bara, åh, jag hade kunnat damma en hel kossa liksom. Men nej. Det här är svårt. Och alla typer av så här stora mängder med mat känns är svårt. Mm. 78. 78? Nej. Shit. Oh jävlar. Vad tycker du om den här? Vad jävla gojs jag var. Alltså de typ smälter i munnen. Känner du? De här var jobbiga. Alltså. Jag känner att det är mycket mat på dem. Det som är tur med sushi är att man inte behöver tugga så mycket på det. Det kan bara, det sväljer bara jävligt enkelt. När jag och Joppe körde 1 kilo kött liksom på Texas Longhorn. Det var ju liksom tugga i rött kött liksom. Bara tugga. Det är jävligt jobbigt just nu. Men det här, vad är det du ska tugga på? Ska du tugga på ris och lax eller? Som är helt så här nice. Du pausar nu, märker du, för du tvättar fingrarna. Mm. Vi har kört nu i 28 minuter. Vi ser efter den här. 68 med det här. Eller? Med allt det här. Nej, men det här är 70 någonting. Någonting på 70. Jag tror det var 78. Vad är det med det här? Är det 70? 78. Okej. Okay. Tror du tisan som är den här 88? Oh, shit. De är så fina. Nu, jag gick inte så bra för mig på matte i grundskolan, så jag tänker, vad blir det när jag ätit dem? Jag hörde inte vad hon sa. 88, sista tallriken kommer vara 12 och då är det så här, då är du klar. Oh my god, shit. Du är nära. Bro, jag är så fucking långt efter det. Jag är så sjukt långt efter, det här är galet, bro. Alltså, Adam Hansson alltså. Du, Adam Hansson inte. Det här påminner mig lite om när jag och Anton mötte matkomma i en hamburgerduell. 1,5 kilo kött var. Och han bara, jag är fucking beast, ta med mig. Okej, jag tog med. Vad gjorde han? Han var inte värdelös. Han var ändå bra. Men han snackade lite för mycket liksom. Nu gjorde du också innan där, känner jag. Oh, ja. Fast grejen är, jag sa det. Change my mind. Jag ändå säger, jag tycker och känner. Hade jag varit med och börjat duellen mot matkomma hade det varit lite annorlunda. Ja, men jag säger till dig. Alltså, jag säger till dig, tja. Du och jag, vi ska köra en 100 sushibitar challenge var. Och du bara, ej vad nice. Fuck yeah, let's go. Och då tänker jag, okej, okay, den här grabben gillar sushi. Han är skittaggig. Och sen kommer du ut och säger, alltså jag gillar inte fisk. Alltså, nej, du, ej. Ej, det sa jag aldrig. Bra, du sa det förut. Jag sa inte att jag inte gillar fisk. Jag sa bara att jag är lite mer petig när jag gillar fisk. Okej. Så vi har kört i 32 minuter. Tiden har gått snabbt, men vi har ändå då 70 minuter kvar. Jag känner väl bara att det hade varit skönt att bli klar med det här. De här, okej, ska jag bara köra nu. Okej, kolla på det. Kom hit. Jag är på 86 med de här va? 88. Okej. Okay. Oh my god man. Det är inte så mycket kvar. Du kommer kunna klara det. Adam? Okej. Okay. Så här då. Jag har en ny plan. Åh fy fan man är min mage nu alltså. Jag ser. Min plan är så här. En sushi bit i minuten. Alltså vi kommer behöva sitta över en timme till alltså och vänta på det. Ja okej. Okay. Ja, men det är okej. Oh my god, nu. Jag ska säga, det är svårt. Nej, jag är typ skakad nu alltså. Jag kommer
Jag kommer att chilla lite nu. Oh shit, alltså det har varit som en jävla kanonkula i magen. Det ser ut som ett bowlingklot där. 98. Oh my god. Sista två bitar, jag får en liten överraskning. Åh, din överraskning på sista. Oh shit. De här två grejerna är mina. Sen är jag på 98 bitar. 98. Och allt det där är ditt. Come, dream, come at me. Alltså nej, men alltså vänta lite nu. Alltså ser du hur stora de här bitarna är? Det är en tårta. Det är typ en ananas. Alltså men jag har inte ens gått igenom dem där. Alltså, de är jag rädda för. De där var fan jobbiga alltså. Det var där, det var lite som när jag körde 100 000 steg challenge. När man kommer över 50 000 steg, då blir det jävligt jobbigt. Så det där är liksom 50 000 steg. Jag känner att jag är en konung ibland, men just nu så... Jag vet inte vad jag känner. Brotherhood, vart ligger du någonstans? Alltså hur många är det på? 40 eller? Nej, alltså jag orkar inte räkna dina, men det är 79 sushi bitar på 30 minuter. Du går inte mycket upp i. Säg till mig. Och det är inga lallbitar. Det är ingen lallbitar som du köpt på Sushiyama eller vad fan det heter. Jag menar vad de... Det finns någon sushi grej där som måste fucking lite, alltså små bitar. Vet du hur många jag har kvar? Jag vet. Eller jag vet inte hur många du har ätit. 42 är det kvar. Har du 42 kvar? Nej, du har käkat 58, för det är 98 totalt med alla med. Du har käkat 58. Är det så? En påse ändå? Ja, det kanske är. Alltså, nej, jag har fått inte hålla fattig med mor. Mor? Jag vet inte, är det dumt att ställa sig, tror du? Jag tror inte det. Åh, herregud. Det är som när man har suttit ner och förat i 3 timmar, så ställer man sig upp. Åh, helvete. Är det så här jag är? Uff, det är jobbigt att kontrollera kargen. Alltså, det är så här. Mår du dåligt? Cheeseburgare var extremt mycket värre. Men det är för att det är cheeseburgare. Det är fucking McDonald's. Vad åt jag? 16 på en timme? Eller någonting. Alltså, det var helt... Av alla challenge jag någonsin har gjort... I alla år, i hela mitt liv. Cheeseburger challenge. Det är det värsta. Det är den värsta smärtan jag varit med om i hela mitt liv. När det kommer till stora mängder mat. Det måste ju bero på någonting. Då jävla innehåll den här cheeseburgaren. Den är ju lite chabbersena. Hallå. Oh my god, jag känner nu att jag hade lätt kunnat... Det är som att du fuckad. Ja, jag känner mig fucking drunk. Oh, shit, nej, jag känner mig fucking lullig typ. Drunk. Nej, men alltså såhär, jag hade kunnat dammat så jag hade kommit till 90 nu. Men då blir det knas i systemet så jag du måste lägga upp en taktik. Åh, pumpa Halloween. No! Jäklar! Fina de var. Halloween-grejer. Ja. Jäklar. Wow. Vi får se om vi kommer till... Okej, det här är då the final. Det är finalen. Alltså se nu, den här är typ som... Tre jävla vanliga laxbitar. 4 kanske. Jag är uppe i 67 sushi-bitar. Jag fick ett roligt meddelande här nu på Snapchat. Mannen, du gör för enkla challenge. Ja, vänta, nu, vi ska svara. Marcus heter han här. Hör du det jävla Subway-macka? Kom till Pongdottengatan och kör vi en match. Fast det finns det lätt någonstans säkert att tala om för dig. Det är en jävla massa bitar på det här. Jag blir förbannad. Marcus, mackan, Subway liksom. Jag blir förbannad. Folk tror att det är lätt alltså. Kaggen är ju... Kaggen mår ju... Nej men alltså, vadå? Jag säger så här. Jag tror jag löser det. Alltså det där toabesöket jag snackade om förut. Alltså det är aktuellt för dig igår, ja. Det är typ aktuellt alltså. Alltså det är jätteaktuellt. Behöver du ringa eller? Alltså det är, nu är det såhär funny moment i det här hela. Jag har inte liksom gjort min grej på toan på typ, jag tror det är nästan 2 dagar alltså. Ja, det kommer ju... Jag driver inte alltså. Jag går på toa alltså. Vi ses och hörs. Jag tänker Daniel, jag tänker göra såhär då. Vi kan sabotera alltså. Men lite. Är det generöst eller? Är det här generöst? Är det här bra? Ja. Eller ska vi lägga lite mer? Det tar lite tid. Om han inte skiter snett efter det här, så vet inte vad det är. Återstår att se vad han säger. Jag ska vinna den här känslan. Jävla redo på kök. Vänta, 1 timme och 7 minuter, vänta. Bro, det är typ en kvart kvar. 33 minuter. Alltså, jag kan säga så här. Samen. Ja. Vad är det? Nej. Ser du blicken? Kommer det upp? Kommer det upp? Alltså, det är ändå 33 minuter kvar. Kom igen.
Alltså, du vet, det är här uppe. Det är här. För mig, jag spys, mannen. Du gick och spydde, jag tror jag spydde. Jag kan inte spy. Okej, lyckte med dig. Lyckte spy, nej exakt. Det var nog den första sushi-inlag som inte jag tyckte var jättenice. Jag vet inte jag vad tyckte, det är. Vi ska veta ärliga, jag diggade den. Vet du varför? Gillar den här, varför då? För att den inte smakar sjögräs. Ja, det är det. De har tagit bort sjögräs och lagt någon annan vit, något vitt skinn på liksom. Jag är tillbaka, jag är back on track. Efter mitt uppehåll, nu kör vi. De här. Wow. Det finns ingenting wow i som. Jo, de här var wow. Är inte du mätt? Jag tror fan jag är mätt. Jo, jag är jävligt mätt. Fast det är inte mycket kvar. Hur många är kvar? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bitar. Brotherhood alltså. Vad är det med det? Brotherhood senaste tiden alltså. Jeff King sa alltid att det här betyder brotherhood på kenyanska. Kanske på swahili. Swahiliska, säger man så. Jag vet inte. JK. JK, jag saknar det. Det var min lärare i skolan som jag försökte köpa bättre betyg. Kom in med kontanter till lärarrummet där en dag. Finns video på det faktiskt. Tror inte jag kommer visa det någon gång. Kanske. Jag kom in där med x antal kontanter och sa tja, A i alla dina ämnen och du får det här. Och vad som en hel jaman men han är. Jag vill inte ha dina pengar. Stick härifrån. Så, nej, det vart ingenting. Nej, men det är ju ont i magen. Du, jag kör vidare på sån här Dragon Ball. Benny känner bara rakt av så här att kagen gör ont. Och jag börjar bli lulla på den här skiten. Är det att man blir typ, man blir helt koko i huvudet av det? Ja. Jag känner mig inte normal nu. Ja, ska vi se om Subway-marken har svarat då. På Snapchat. Han skrev nu, nja, bor långt ifrån, kom precis hem från jobbet. Har ingen bil och gillar inte sushi, annars hade jag kommit dit. Den var det helt tokig alltså. Vi hade varit klara med det här för länge sedan tror jag. Om vi hade fått deras... Men hon sa ju det. Hon sa ju, hon kom och pratade med mig om jag hade gjort lite mindre bitar. Typ. Ja, för grejen är, på deras buffé här på dagarna, då får det inte såna här bitar då. Du kan ju beställa det här också om du vill, men det är inte på buffén. Och de är lite mindre vill jag faktiskt säga. Så då hade vi varit klara för länge sedan. Vad tror du den där bitarna kostar? Allt det här vi har beställt nu, alltså ja, vad tror vi notan landar på? Alltså jag tror typ 5 lök. Alltså. Det här är inte bara en lax liksom med ris, det här är ändå liksom... såser och dekoration och... Sushi är så fucking dyrt för er som kollar på det. Det är jättedyrt med sushi. Alltså jag tror spik, alltså på 5-6 lax, utan tvekan. Jag tar en till bit här nu. Alltså Adam, du vet att du får ta en till tugga. Cornelius sa okej till det, jag vet inte om du hör det. Alltså bro, jag känner mig lull. Alltså du vet när man dricker typ någon bärs på en dålig dag typ. Man är lite trött liksom. Man blir bara helt kongad i själen liksom. Jag känner mig lite där nu. Jag känner mig friterad. Airfryad kanske. Ja, jag känner mig airfryad. Det är ett bra ord. Alltså jag ska klara det. Men du vet vad vi gör. Nej, det är inte. En timme och 17 minuter har gått. En kvar på den här tallriken. Kom igen. Jag har druckit 0 vatten. Jag har druckit en och droppe vatten. Jag har druckit 2-3 glas. Jag tror vatten fuckar fan bara. Det är inte bra. Kom igen. Aj! What the fuck? What the fuck? Räknar jag fel nu? Jag är nära. Change my mind. Change my fucking mind. Jag är nära. Jag har de här kvar. Och det där. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh my god. Jag har 12 kvar. Alltså jag måste i alla fall käka den här så att jag har 80. Nu har jag 23 kvar. Hämta mig den här flaran med glaset. Jag kan inte få en ny vatten, jag får den gamla. Vår gamla? Ja. Okej, är du bättre? Behöver du nog... Vill du inte ha voss också eller? Jag vill ha grundvodka också. Oh shit. Jag vet inte vilken jag ska ta. Och de här var ju... Eller är ändå bra. Jävligt mycket sjögräs på dem. Fy faro alltså. 17 minuter kvar. Jag tar en sån här rackare nu. Sån här slangbälla. Jag har 2 till. 2 till, sen är jag uppe i 80. Det låter som att du har vunnit då liksom. Nej, men bror. Helt ärligt, att ha 80 styckna i sitt liksom register att man har käkat på mindre än
2 timmar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du är inte alls på 80 då. 13, 14. Du, jag är på 90 nu. Kolla, jag har käkat 2 av de här också. Jag tror du räknade en för lite på de här också. Nej, du räknade 3 stycken på de här. Det är 4 sådana. Det är 4 sådana. 93? Exakt, det är det med. Du har 3 till. Lyssna, vi måste dra till någon park eller någonting. Åh nej, kommer ni vilja promenera efter det här? Brotherhood, jag kommer inte gå någonstans. Alltså jag kommer dra till Björns trädgård och knäppa en armbåge. Alltså ser du hur nära du är? Åh, men bror, alltså... Men bror, vadå bror? Folk kopplar inte hur mycket mat det är på de här bitarna. Nej, 13 minuter kvar. Du har 10 bitar kvar. Ja, bror. 10 fucking bitar. Ja, nej men alltså... 10 bitar. Samma, kom igen. Du lägger bara en dammsugare där och kör 1-2. Och sen om du mår skit, alltså det är så här, du får dra så som du mår, du kör nonstop. Även om det känns bara, åh det går inte, du fortsätter. Och sen, då har du fått i dig 100 bitar och det är under där. Allt som händer sen, det tar du då. Alltså jag kommer bli besviken om du inte klarar det. Men bror, alltså du kan inte säga det där. Jo. Alltså vänta, låt mig, alltså... Jag har räckat så många sån här. Det jag vet, nice jag vet. För en gångs skull hade kunnat klara av det också. Alltså... Faktiskt, för en gångs skull. Håll käften du, alltså. Om du torskar, då blir det ingen belöning. Jag skiter i den här fucking belöningen. Eller det är ingen pov. Är det ingen pov då? Det är ingen pov, då åker vi hem. Min mage är... Jag är alltid såhär, min mage, bror du förstår inte, det är mycket absolut jätteimponerande att du har klarat 90 fucking bitar. Du har käkat för en hel familj, om inte 2. Absolut, men bror... En hel familj har käkat för 2. Challengen är 100 bitar. Ja. Och du är om du är kapabel till 100 bitar, då är inte 90 så jävla imponerande om du inte klarar av 100. Alltså jag är genuint rädd vad som ska hända med min mage om jag trycker i mig det. Det är liksom okej. Bro. För jag känner nu. Det tar vi då. Alltså, ser du? Nej. Magsäcken kan spricka alltså. Ja, och då åker vi in. Och då löser vi, det tar vi då. Kaggelivet är över. Hej, jag kan inte skratta. Det är så fruktansvärt om. Det hände en grej. Ärligt talat nu, jag kanske kan klämma i mig 2, kanske 3 till, men jag har aldrig i mitt liv att det går med 10 till. Okej, ta den där då. Ta den stora jäveln och bara gå i sig i den. Det här är så gött, alltså det här är ju som 3 bitar. Kör, kolla, åh vad gott. Det var inte hela, men... Det smakar wasabi, utan det starka, jättetrevligt. Är det starkt? Du, jag kan inte så, jag kan inte stå. Jag kan inte titta ner heller. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är så här folk som har ätit. Hon ser mig nu. Vad fan gör den grabben? Du måste prata. Alltså, jag åt en halv av den här. Inte ens halva. Klockan är stoppad. Alltså jag har så jävla ont i magen. Jag har så otroligt ont i magen. Det känns som jag har en typ boll som exploderar. Nej, men det är min det är läskigt i magen nu. Alltså nu är det på riktigt läskigt. Det är jätteläskig känsla i magen nu. Jag har stått här i en halvtimme nu säkert. Alltså jag mår så fucking dåligt. Jag mår så jävla dåligt. Jag har försökt spy. Det går inte. Alltså jag kan inte spy. Jag kan inte stå upp eller. Jag kan inte typ sitta så här som jag är nu. Det är typ skönas. Jag mår så jävla dåligt. Och det där riset sväller i magen. Ja. Det är så, jag känner mig bara värre. Det bara expanderar i magen. Det blir bara värre och värre och värre. Dag, nya tag. Ni kanske undrar hur jag mår idag. Och, ja, men idag är det faktiskt bara. Jag var lite orolig det här taget. Fan, hur mår kaggen egentligen efter så mycket ris som bara expanderar i magen? Jag mådde fan inte bra igår, jag ska väl säga det. Men idag mår jag faktiskt mycket, mycket bättre. Och det här videoklippet är faktiskt samarbete med Tear, som vi hittade faktiskt här nu. Helt random här bara på gatan. Det är då en elskoter, elsparkcykel. Vad säger man? Vad är det? Det är väl typ, det är en elskoter. Elsparkcykel. Elsparkcykel. Jag har faktiskt aldrig använt just den här då. Så jag tänkte faktiskt visa hur det här fungerar. Och sen har jag även en liten skön grej för er som ni kan få lite gratis åktur mer på den här, riktigt sjukt nice. Så vi börjar med att ladda ner appen Tear. Som vi ser här då, så ser vi att det finns massa olika tiers här i närheten och vi står ju bredvid den här racken nu då, helt enkelt. Så då tänker jag väl bara att vi ska, man kan trycka på scanna här för att starta, jättebra, då har vi en scankod här. Nästa steg, står det hur det fungerar med broms och allt möjligt, jättebra. Viktigt att inte köra onyktert och tänk på trafikreglerna. Det här, jag har ju sett, folk har ju fått böter när de kör när det är rött och grejer, så tänk på det, man vill inte åka på en bot liksom. En grej som är riktigt grymt är för dig som inte har använt Tear någonsin, du har aldrig använt appen, ingenting, du kan få 2 gratis
gratis åkturer på 20 minuter. Om du laddar ner appen från början liksom, från nytt, finns en länk i beskrivningen till den. Du skriver in koden SAMPE när du ska börja köra igång då. Och det är som sagt bara för dig som aldrig har använt den här tidigare. Du som redan har appen och köpt den här kommer tyvärr inte kunna använda det. Men nu kör vi igång, nu testar vi det här. Ja, det här är bromsen va? Det är blinkers. Är det blinkers? Ja. På riktigt? Det måste vara en ny grej, jag har inte sett det tidigare. Okej, okay, nice. Blinkers, bromsar, go. Och så kör vi helt enkelt. Ja, jag brassar iväg då. Där någonstans. Ska vi se om vi kan ta upp den här. Sådär, grymt. Glöm inte parkera snyggt liksom. Man kan inte parkera de här var som helst. Det kommer upp på appen vart du kan parkera och inte kan parkera. Det är så här röd zon markerat. Ja, men man kommer se väldigt tydligt i appen vart man kan parkera och inte parkera. Och sen när man är klar så trycker man på avsluta åktur. Och så tar man en bild för att visa appen att man har faktiskt ställt den på ett schysst ställe. Bam. Skitbra, hur var den åktur? Men det var trevligt faktiskt. Jag tycker det är en sjukt nice grej när man till exempel kanske har bråttom till stället. Man ser att det tar 20 minuter att gå, men tar en sån här kan det ta 5 minuter att åka. Jag har varit med om det flera gånger, jag har tagit mig i stan. Sjukt smidigt, sjukt nice. Och typ som igår när vi hade käkat så mycket mat, jag kunde ju knappt gå, jag orkade verkligen inte. Då tänkte jag bara, nej men nu tar jag Tearn här hemåt, det blir skitbra. Men jag mådde ju så pass dåligt igår så att jag inte ens orkade så på det här. Men det hade faktiskt varit ett bra tillfälle. Du vet när man har käkat buffé och verkligen man bokstavligen rullar ut från restaurangen. Då vill man ju nästan bara ställa sig på sån här och rulla iväg. Det var den viben igår. Men vi körde idag istället för att jag vill inte liksom vara en trafikfara. För igår hade jag nog nästan varit en trafikfara. Om jag ska vara helt ärlig. Men som sagt, jag mår mycket bättre idag. Det känns kanoniskt idag om jag ska vara helt ärlig. Jättefin dag. Det är fredag också. Så glöm inte att det finns en länk till Tear-appen i beskrivningen. Kika in den jättegärna. Och glöm inte att skriva in koden SAMPE för att få lite gratis åkturer. Det skadar väl inte. Och de här finns överallt i stan innanför tunnlarna. Nu är vi till och med utanför tunnlarna. Vi är i Nacka i Henrikstad och de finns här också. De finns lite överallt. Vilken jävla video helt ärligt. Nej men nu har det gått så här 2 dagar sedan jag körde det här. Och jag ska väl, nu mår jag mycket bättre. Jag mår bara bättre och bättre för varje timme som går. Nej men ärligt talat, jag åt 90 stycken bitar. De där bitarna var jävligt mycket större än vad jag förväntade mig. Jag trodde vi skulle få de där bitarna som Pong har på sin mitt vanliga lunchbuffé, kvällsbuffé. Men vi fick ju lite finare, lite större grejer. Men det är jättekul och stort tack för det. Men jäklar vad det satte hårt i kaggen. Och de där så här, de expanderar ju magen. Det var inte som värst direkt efter jag var klar. Utan 1-2 timmar senare, då vill jag säga då var det som värst. Alltså den bara, det bara växte. Nej, det är obehagligt, jätteobehagligt. Jag vill nästan jämföra mot cheeseburgare. Videon körde det så, cheeseburger. Nej men jag vill typ nästan jämföra med cheeseburger-videon. Det var typ nästan samma nivå av jobbigt om inte värre, så helt ärligt. Och du är mackan, Subway-mackan. Du som leker så jävla balla bakom din skärm. Kom till Stockholm så kör vi en sån här challenge. Jag står för allting, din tågresa eller bil, var det bensin, diesel, kanske el till och med. Kom hit, vi kör en jävla challenge. Du sa att det var för lätt och bla bla bla. Du leker lite balla bakom din skärm så kör den ändå tycker jag. Skriv jättegärna en challenge i kommentarsfältet, jag borde testa nästa gång. Nu har vi kört cheeseburgare, vi har kört nuggets. Jag har kört sushi, jag har kört, vet du vad mer jag gjort? Jo, nej. Nej? Nej. Nästa gång kör vi hot wings eller pommes. Pommes lät jävligt simpelt. 100 pommes på 10 minuter. På 100 minuter. Fast det är en pommes i minuten. Fy fan. Nej, okej, då kan mackan komma där och säga att det är för enkla challenge. Nej, men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att tumma upp och subscribe jättegärna på kanalen nya. Så hörs vi och fucking ses. Och tack så fan till alla som har kollat på alla de här 3 videorna jag har lagt upp nu den här veckan. Jag brukar vanligtvis lägga upp 1 klipp i veckan. Men vi har kört 3 fucking videos den här veckan. Så vill ni att jag ska försöka fortsätta med det här eller göra något liknande någon gång. Skriv jättegärna det också. Det är alltid kul att läsa era kommentarer. Jag läser allt. Varenda kommentar. Tack och hej.